Det är för mycket saker som finns inom mig. Tankarna på livet och tankarna om dig. Det finns en mur mellan oss som vi båda måste riva. Jag klarar inte mig utan dig vid min sida. Du fick mig att förstå och öppna ögonen för världen. Du pekade åt rätt riktning och jag valde den vägen. Det finns för många frågor men ett svar som ingen vet. En gåta inom oss, det blir våran hemlighet. Det finns så mycket saker som du borde veta. Jag fann det rätt och behöver inte leta. Jag behöver dig, så lämna inte mig nu. Allting började tragiskt, låt det få ett lyckligt slut. Öppna ögonen för världen, se var vi befinner oss. Det finns både tid och plats för båda oss. Varför ge upp när vi vet att vi kan? Historien är för oss, för hon, för han, för dig, för mig. Och jag klarar inte vägen utan dig, så lämna inte mig.